the wall. I won't do that. Förnedring var det bara. Man bryr sig i korten. Ja, men jag är fan nej. Jag vet inte för det nu. Du har känt mig för det här året. Manuel, vi vill ha kort, säger han. Här är vi! Bra stämning här. Ja, Dennis! Vi vaknade upp 9 i morse. Då hade jag och Micke Det kommer jag aldrig ihåg. Man kan ju hur sträng det går då. Ja. Så ordentligt så det är så här. Inte snabb. Finns en sektion mål i alla fall. Det är ett problem. Paris kan då vara vi. Nej förbannat i Hudding. Det här är borta stås. Men lika bra sluta blubba. Jag tänker till i alla fall. Frågorna till Paris kan då vara vi. Nej förbannat i Hudding. Jag står och sitter. Ja, vi ska stoppa. Ja, det är bra att sluta drömma. Lika bra att sluta drömma. Jag har en rejäl jävla. När de drömmer om Paris samlar man på någon vis. Lik förbannat i Hudik. Orban, du släpper bara igenom mig nu. Lika bra att sluta drömma. Det går åt helvete. Yeah.
upprepa.